Organ? Nej, brännbart. Tjena Viktor! Ja, så är du ute och springer? Ja, inte du det heller? Nej, vi börjar inte svänga i soporna här. Jaså, men jag springer du aldrig? Du är ju hund och allt. Jag har inte tänkt på det. Nej, det borde du göra då. Det ska jag testa på. Gött. Hej då. Här då. Vattenflaskan.